är tredje smyckesceremoni ikväll. Och det är ingenting jag ser fram emot alls. För att nu känner jag många av er lite bättre och det känns mycket svårare. Så att jag hoppas att ni förstår. Men om det är någon som det inte känns rätt för, så får ni gärna komma fram nu. Hej Patrick. Hej Vivi. Jeg må takke nej i dag, da jeg ikke føler, at vi har den kemi, som jeg søger. Men jeg synes, du er en alletids fyr, og jeg ønsker virkelig, at du finder den drømmepige, som du leder efter. Tak for et ærligt svar. Tak. God tak. Tak. Jeg vidste egentlig med det samme, da jeg så Patrick, at han ikke var min type. Han er godt nok 33, men han er ikke mand nok. Svenska Maria. Hej Maria. Känns det bra? Bra. Jag vill att du stannar. Isabel. Hej. Känns allt okej? Det beror på dig. Jag vill att du stannar. Bra, tack. Är du ändå? Så. Bra. Tack så mycket. Hej Marit. Hej. Det känns inte som vi har någon kemi riktigt, utan vi har liksom inte fått den här chansen. Så okay. Jag är ledsen. Stine. Stanna. Jeanette. Jag vill att du stannar. Camilla. Jag vill lära känna dig bättre. Vill du? Ja, det vill jag. Tone. Hej Tone. Jag känner liksom att jag inte har någon riktig kemi, fast jag vet att det har varit svårt. Jag har liksom inte haft chans riktigt, men jag är ledsen. Det är bra. Lycka till. Tack. Tack så mycket. Tack. Hej. Allt okej? Ja, det känns fint. Bra. Jag vill lära känna dig också bättre. Det som jag inte heller fått en riktig chans, tycker jag. Hey.
Allt okej? Okay? Ja, det beror på dig. Mm, jag vill lära känna dig bättre. När Paula fick sitt halsband så blev jag jätteglad. Man blev lite osäker där ett tag eftersom hon blev sist uppropad. Patrik var ju tvungen till att skicka hem ett visst antal tjejer. Och han ska försöka hitta någon som passar honom. Och jag tycker givetvis att han gör rätt om han gör det han känner är rätt. Säg på. Riktigt god tur hjem. Tack. Naturligtvis är jag skuffad. Naturligtvis hoppade jag på att jag kunde fortsätta. För huset är ju så kanon. Alltså, vi har haft det så hyggeligt.